Lisa Dahl och jag är konservator på Historiska museet vid Lunds universitet. Jag hade nöjet att vara gästkollega 2015 och undersökte då föremål från Sösdala som är en ort som ligger mitt i Skåne. Och det här är några av de föremålen. Jag hade med mig ungefär ett 20-tal av dem och det är ett gammalt fynd det här som grävdes fram ur en grusås redan på 20-talet. Och det har faktiskt funnits på museet utställt ända sedan dess, men det har aldrig forskats på. Det har faktiskt inte knappt rengjorts ens en gång. I min egenskap som konservator så fick jag rengöra det här inför ett större internationellt projekt som skulle forska på det här. Det här materialet är ungefär 250 delar ursprungligen. Det här är de delarna som är av förgyllt silver. Men det finns också en stor del av bronser eller kopparlegeringar. Och de här föremålen är alltså delar av hästmundering. Det är daterat till järnålder, ungefär 400-tal. Och det är delar av sadlar och träns som är rituellt förstörda. Ni kan titta på den här lilla peltaformade hänget. Här finns ett litet korsformigt beslag. Här finns ett noshänge där det finns njällor. Det kommer jag tillbaka till. Och här kan ni se de här läderremmarna med silverbeslag och nitar och sömmar. Det här är en rekonstruktion av hur de här delarna kan ha suttit. Analyserna jag fick hjälp med att göra på som gästkollega. Det var dels att titta på de här punsade mönstren som finns. Efter att jag hade rengjort så såg man plötsligt vilken fantastisk kvalitet det var på dem. De är otroligt fina. Jag skulle också undersöka vad det var för metalllegering. Och den här njello-inläggningen. Och så skulle jag göra försök på att se om det gick att identifiera lädret. Och om det gick att identifiera fibrerna i sömmarna. Och här är de punsmotiv som finns på de här små föremålen. Och det är 27 stycken och de förekommer i olika kombinationer. Det som har flest har 11 olika punsmotiv på samma föremål. Och genom att med hjälp av Kai och med Marej fotografera i svepelektronmikroskop och i vanligt mikroskop, jämföra, titta, fotografera, så kunde man se att de här stämplarna är så oerhört fint dekorerade. De är som fingeravtryck. Man kan se och känna igen samma stämpel på flera föremål. Och det var det jag ville se, om det gick att se om samma punsar används på flera föremål. Det här är det här lilla korsformiga beslaget som satt på sidan av tränset på hästens huvud. Till exempel den här lilla triangeln. Den är 1 millimeter lång i sidan. Och hur de har fått in de här perfekt parallellt 5 stycken linjer som en våffla. Det är en teknik vi inte riktigt känner till hur man har lyckats göra. För det fanns ingen optik, inga linser, vad man känner till på den här tiden. Så det är ett sånt där litet hängande mysterium. Genom att jämföra bilder som jag fick fotografera, titta i mikroskopet, gå tillbaka, jämföra. Så kunde jag till slut gruppera in de här föremålen i 3 grupper. Där samma stämplar har använts. Och så är det en som är helt utanför. Den är en helt annan, sämre kvalitet. Den här njello-inläggningen. Det är alltså en svart massa som man i mjuk tillstånd trycker ner i en fördjupning. Den analyserades i svepelektronmikroskop. Det är då de ljusa partierna som är positivt resultat. Och det visade att den innehöll silver och svavel. Och alltså en ren silversulfid. Och den tekniken för njello kan man datera till romersk järnålder. Eller romersk tradition. Och då kunde man datera föremålet ungefär till 450 efter Kristus.
Sömmarna, det var på det här läder, på bogen på hästen, så fanns det även delar av läder bevarat med sömmar i kanterna. Här är en bild i svepelektronmikroskop. Man kan se att sömmarna är väldigt fint bevarade. Dessvärre var de helt omöjliga att se någon karaktär på ytan. De var alldeles blanka, de var alldeles underliga. Så körde man det i FTIR och det visade bara cellulosanitrat. Vad är det här? Så någon gång har det här blivit indränkt i cellulosanitrat. Till slut så i polarisationsmikroskop så kunde man se de här karaktäristiska uttrycken och konstatera att det var bastfiber av något slag. Och lädret gick också att eventuellt göra någonting med. I mikroskop och svepelektronmikroskop också kunde man se porer, till och med små hårstrån. Men det var väldigt nedbrutet och väldigt smutsigt framförallt, så det var svårt. Mina analyser ingick ju i det här internationella projektet och det avslutades med en bok som skrevs där de här resultaten också ingår. Den här boken har blivit till en liten populärvetenskaplig bok som kommer i dagarna faktiskt, och en utställning på Historiska museet som öppnar på lördag.